Yes, då kör vi igång. Hej allihopa och välkomna till den här premiären av Helsingborg Live. Verkligen kul att se att det är så många som har kommit. Vi fyller salen här, så vi är ungefär 100 personer. Och det tycker vi är jättekul. Framförallt tycker vi att det är väldigt roligt att det är en väldigt blandad grupp. Här är både studenter och pensionärer och folk som är anställda i Helsingborgs stad och polisen och många samhällsengagerade medborgare. Så det är verkligen jättekul. När vi drog igång det här så var det just tanken att vi ville skapa en arena, ett forum för publika samtal baserade på forskning. Det sker väldigt mycket publika samtal på andra sätt också, men det här skulle kunna vara ett komplement där vi just grundar oss i forskningen och ha en, jag ska inte säga en evidensbaserad, men empirisk samhällsdebatt. Och det är det vi hoppas att vi ska kunna ha här ikväll. Och därför är det så roligt att så många som kommer, trots att det är fint väder och HF spelar mot guys. Jag tänkte bara, innan jag berättar mer om konceptet, så tänkte jag bara säga lite grann om lokalen vi är i. Och det kanske flera känner till, men fram till 2014 var så det här Gustav Adolfs församlingshem. Sen köptes av Helsingborgs stad och nu är det studenterna som huserar här. Och därför att det heter då Helsingborgen. Och de möblerna ni kommer se när den här powerpointen den här, går upp sen, så är det alltså möbler från konsul Perssons villa där studenterna var förut. Så det finns väldigt mycket Helsingborgs kopplingar här. Och på övervåningen här så är det då studieplatser som studenterna använder på dagarna när de sitter och pluggar. Så ni befinner just nu i det helsingborgska studentlivets hjärta, om man säger så. Det här konceptet är ju då ett samarbete mellan Lunds universitet, Helsingborgs dagblad och Helsingborgs stad. Och tanken då är att vi ska kunna belysa aktuella samhällsfrågor utifrån olika perspektiv. Och det känns jättekul. Idag har vi fått med så prominenta representanter för de här olika delarna. Peter Danielsson från Helsingborgs stad, Jonas Kandi från HD och vår egen Hanna Salin Lilja som är på sociologen i Lund. Och då Heidi som ska moderera som kommer dyka upp snart. Tack för Skånetrafiken. Ja, jag tänkte bara säga en sak. Med. Vi uppmuntrar er verkligen då att vi ska ha en interaktiv dialog här. Och nu har vi ett lite speciellt sätt. Och det är att vi kommer att använda något som heter Menti. Jag vet inte hur många här som känner till det. Men det är alltså helt enkelt att man använder sin smartphone för de som har det. Och då går man in på menti.com. Och då kommer det komma upp ett fält. Och då ska man skriva in den där koden som står där, där, där och där. Det är samma kod överallt. Och då skriver man helt enkelt sin fråga. Och då kommer den att gå in till Heidi i hennes padda som sitter på scen. Och det här är för att det ska bli lite mer flow i debatten så att det inte blir avbrott. Och om man inte har en smartphone med sig så kommer det finnas någon i salen. Där bak? Nej, nej. Ja, det kommer i alla fall finnas en platta som går runt. Så man kan bara vifta om man vill ha den. Så, dagens panel börjar med en presentation på en kvart 20 minuter av Hanna som kommer här. Och ja, jag lämnar helt enkelt över till dig. Tack Magnus. Åh, då har jag fått ljud också. Kanon. Hejsan! Tack för att jag fick komma hit. Jag heter Hanna Salin Lilja. Jag arbetar som doktorand vid Lunds universitet på sociologiska institutionen. Min avhandling handlar om rädsla för brott, forskningen rädsla för brott och hur man har mätt rädsla för brott på olika sätt i Sverige och hur de här mätningarna influerar i kriminalpolitiken på olika sätt. Och jag idag kommer inleda med att prata i ungefär 15-20 minuter och jag kommer då fokusera på att prata lite om brottsutveckling och hur det egentligen ser ut i Sverige. Ja, hur farligt är Sverige helt enkelt? För att som vi alla vet så är det ju här en fråga som figurerar väldigt kraftigt i årets valrörelse. Och det går ju knappt att slå upp en tidning just nu utan att liksom mötas av olika larm om hur svenskarnas trygghet går ut för och hur brottsligheten ökar och hur vi på alla sätt befinner oss i fritt fall kanske man kan säga. Så att jag tänker ju då att, ja och här,
tänkte jag börja med att demonstrera just på det sättet att den här tonen i debatten är ganska uppskruvad. Jag har plockat två ganska slumpmässiga citat från Moderaternas och Socialdemokraternas kriminalpolitiska program som jag tänkte jag skulle börja med att delge mer. Gängbrottslighet, vapenbrott och det dödliga våldet är fullständigt oacceptabelt. Att barn faller offer för dödligt våld, kvinnor känner sig otrygghet i sitt eget bostadsområde och unga lockas till kriminella miljöer kräver handlingskraft. Vi vägrar acceptera framväxten av ett rädslans Sverige, skriver Socialdemokraterna och Moderaterna då. Kriminella i Sverige flyttar fram sina positioner och viss brottslighet ökar på ett oroväckande sätt. Vi ser allt fler skjutningar som även drabbar personer utanför gängen. I vissa områden har kriminella gäng i praktiken tagit över makten. Antalet utsatta, särskilt utsatta områden har ökat från 15 till 23 områden. Även utsatthet för sexualbrott, hot och trakasserier ökar. Och jag tänkte att jag skulle inleda med att visa de här två citaten för att demonstrerat. Idag har vi just en situation där vi har en väldigt uppskruvad ton i de här debatterna. Och det finns ju otaliga exempel på det här. Men också att det här inte är liksom en typ en höger- och vänsterfråga, utan Socialdemokraterna och Moderaterna har en ganska hög nivå av enighet i de här frågorna. Ja, och då för att återkomma till grundfrågan där, hur farligt är Sverige? Så kan man väl säga att i politisk retorik uttrycks ofta att brottsligheten ökar. Och resultat från NTU senaste omgången 2017 visar att de allra flesta delar den uppfattningen. Om vi tittar då på att man sedan 2006 i nationella trygghetsundersökningen har frågat deltagarna hur de tror att det går med brottsutvecklingen i Sverige, så kan vi se att vi har konsekvent siffror på kring att 80% tror att brottsligheten ökar kraftigt eller något. Så man kan väl säga att det finns en delad bild av att vi har en kraftig brottsökning i Sverige. Ja, men det man kan säga om statistik från brott, och jag är ju då kriminolog i botten och pratar mycket och gärna om det här med brottsstatistik, för det är ju tyvärr någonting som är betydligt mer komplicerat att tolka än vad det kan se ut som vid första anblick. Brottsstatistik är generellt en, alltså det återspeglar förändringar i polisens arbetsmetoder, förändringar i brottsrubricering, förändringar i anmälningsbenägenhet och alla möjliga de här organisatoriska orsakerna snarare än hur mycket brott faktiskt sker i samhället. Därför, när vi pratar om brottsutveckling så behöver vi alltså titta på ett flertal källor till information för att skapa oss en komplett bild. Så att om vi bara tittar på anmälda brott som då faktiskt ökar så kan vi få en felaktig bild. Utan vi behöver titta på ett flertal olika informationskällor om brottsutveckling. Och jag tänker att jag ska gå igenom några sådana källor med er här idag. Här har vi NTU, senaste omgången. NTU är ju nationella trygghetsundersökningen, administreras av Brottsförebyggande rådet. Är den största trygghetsundersökningen i Sverige och den mest, vad ska man säga, den som handlar endast om brott, brottsutsatthet, otrygghet, viktimisering och sådana frågor. Den har pågått i sin nuvarande form sedan 2005 och de här siffrorna är ju då från 2016, även om den 2017 versionen är nog också ute. Här kan vi se då. Alltså per brottskategori så ligger utsattheten på någon enstaka procent. Vi har en viss ökning under de senaste 2 åren. Samtidigt som under lång sikt så har vi en väldigt platt kurva kan man säga. Vi har inte haft någon kraftig utveckling åt en eller andra hållet under de här, vad ska man säga, 10-12 åren som de här mätningarna har pågått i den här formen. Nationella trygghetsundersökningen är ju en självdeklarationsstudie där man själv berättar om vilken typ av brottsutsatthet man har erfarenheter av. En annan
ganska liknande studie är SCBs undersökning om svenska levnadsförhållanden. De ställer också frågor om man har varit utsatt för våld eller inte. Och här kan vi titta då från siffror från 1981, alltså en längre tidsperiod, så kan vi se att det sker en ökning där under de kraftigast ökande på 90-talet för att sedan vara en avstannad och ganska platt kurva under 00-talet. Kanske en liten viss ökning här också i slutet. Men överhuvudtaget, som ni ser här, så är det här inte en kraftig utveckling åt vardera hållet. Och det här är också då en självdeklarationsstudie som bygger på uppgifter som man lämnar själv. Antalen vårdtillfällen för yttre våld är en annan källa till kunskap om våldsbrottsligheten. Och det här handlar alltså om statistik från sjukhus. Och en anledning till att man tittar på den här typen av statistik är ju att man kan ju tänka sig att antalet anmälda brott förändras av en rad olika faktorer, exempelvis anmälningsbenägenhet, som man anser går upp i Sverige. Alltså, vi anser att saker är brottsliga idag som vi inte ansåg för 20-30 år sedan. Ett exempel på det är väl att 1980 så har man nyligen kriminaliserat våld mot barn, alltså misshandel mot barn, att som förälder aga sina barn är ganska nyligen kriminaliserat. Trots det så uppgår bara 4% av våld, alltså andelen registrerade misshandelbrott på 80-talet är ungefär 4% mot barn. Och det här är då nyligen blivit olagligt att slå sitt barn. Idag är motsvarande siffra 27%, och det säger någonting om är det sannolikt då att färre barn blev slagna på 80-talet än idag? Nej, det är inte sannolikt. Utan sannolikt är det så att väldigt många inte ansåg att det var brottsligt att aga sitt barn på 80-talet. Medan idag anser betydligt fler att det faktiskt är ett brott. Vilket är anledningen till att andelen barnmisshandel uppgår till en betydligt större del av de totala antalet misshandelsfall idag. Men det är alltså ett exempel på hur förändring i anmälningsbenägenheten förändrar brottsstatistiken. Och därför kan man inte enbart titta på anmälningsbenägenhet, utan behöver komplettera med den här sortens datakällor som vårdtillfällen för yttre våld. För det är då inte så sannolikt att vi hade en kraftig ökning av misshandel i Sverige som inte gjorde att fler sökte vård. Att fler sökte vård. Alltså att fler gick hemma med sina skador på grund av misshandel och inte vändes till sjukvården. Och att det då skulle vara ett stort mörkertal. Det anses inte vara så sannolikt. Ja, här har vi två olika diagram som handlar om dödligt våld. Och dödligt våld brukar man säga att det befinner sig i ett typ av förhållande till den övriga misshandelsstatistiken, att det brukar vara ganska konstant. Alltså ökar mängden misshandel i landet så ökar också mängden dödligt våld. Och minskar mängden dödligt våld så kan man säga att det sannolikt är så att våldsbrotten minskar totalt. Så man kan säga att andelen dödsfall på grund av våld är ett ganska bra proxy för den totala mängden våldsbrottslighet. Och därför blir det intressant att titta på de här siffrorna. Den första diagrammet här sträcker från 1965 och jämför två olika kurvor. Ni ser den här sträckade kurvan. Det är alltså andelen polisanmälda dråp, mord och våld till annans död. Alltså dödsfall på grund av våld. Det man kan säga här är att det sker en förändring i kategoriseringen här. Så att från 2007 eller så räknar man även med överdoser och självmord i den här statistiken, vilket är en anledning till att man ser att de andelen polisanmälda dödsfall ökar. Om vi istället tittar på den här icke-sträckade kurvan så är det här också dödsorsaksstatistik som kommer från landets sjukhus. Här kan vi säga att vi från 1965 idag har ingen särskilt kraftig utveckling. Alltså det är en svag ökning och sen en svag minskning från ungefär 1990. Men det ligger kring 1 per 100 000 invånare. Och det är den nivån av dödligt våld som vi har legat på under nästan alltså en stor del av 1900-talet. Vilket vi kan titta på här i
kurva, eller diagram 2. Här har vi ett betydligt längre tidsperspektiv. Alltså den här kurvan sträcker sig från 1970-talet eller 1850-talet fram till idag. Och här är den sträckade linjen dödsorsaksstatistik för kvinnor. Och den icke-sträckade linjen för män. Det här är intressant. För här på något sätt visar ju att vi historiskt sett har upplevt en betydligt högre risk att dö på grund av våld än vad vi gör idag. Så kurvan för män är ju U-formad. Alltså det handlar om en kraftig minskning i tid i modern tid. Liksom en låg markering i mellankrigstiden. En ökning och sen en minskning från ungefär 1990 fram till idag. Men här ser ni alltså, alltså skalan här är ju alltså antal morddråp per 100 000 invånare. Och ofta ligger vi kring ett morddråp per 100 000 invånare och år. Och det här är en siffra som har varit relativt konstant under lång tid. Så det finns liksom inga jättekraftiga utvecklingstrender inom dödsorsaksstatistiken. Ja, risken att dö på grund av brott och våld är historiskt låg. Det kan man väl säga att det finns ganska hög vetenskaplig konsensus om idag. Man kan väl säga så här att invånare kanske tenderar att på många sätt överskatta vad man kan göra med rättssamhället. För om man jämför olika typer av alltså dödlighet, om man säger så, så kan vi titta på att vi har liksom vägtrafikolyckor, barnadödlighet, självmord, arbetsplatser, så dödade på arbetsplatser, narkotikarelaterad dödslighet och mördade och dräpta personer. Det här utgår från en väldigt bra bok som heter Brott och straff i Sverige, historisk kriminalstatistik 1750-2010, som jag verkligen kan rekommendera, skriven av professor Hans von Hofer vid kriminologiska institutionen i Stockholm, om någon vill gå djupare in i den här spännande statistiken. Liksom. Ja, nej, men då kan man säga att man brukar inom kriminologin prata om att vi i samhället lyckas bättre när vi väljer att använda oss av statistiska, tekniska metoder för att minska dödligheten. Och då brukar man prata om exempelvis barnadödlighet, arbetsplatsolyckor, och vägtrafikolyckor. Alltså det områden man valt att istället för att gå, och man hade väldigt mycket diskussion om vilken strategi man skulle välja, exempelvis på 60-70-talet. Men man valde då att arbeta med fysiska hinder, att arbeta med att liksom utveckla tekniken på ett sätt för att minska dödligheten istället för att gå den straffrättsliga linjen, att höja straffen och tänka att vi ska lösa det här med hårdare tag. Till skillnad från exempelvis i narkotikaområdet när man valde att gå den straffrättsliga linjen. Det man kan säga om det här är att vi lyckas bättre när vi väljer att lösa de här problemen med teknologi, med vetenskapliga framsteg och inte med polisiära åtgärder. Vi lyckas inte särskilt bra när vi försöker lösa den här typen av dödlighet med polisiära åtgärder. Och det kan vi ju se här på de olika typer av trenderna som finns i de här olika typerna av dödlighet. Exempelvis vägtrafik och olyckor har ju sjunkit väldigt, väldigt mycket på de senaste 50 åren. Medan narkotikadödlighet går ju kurvan ganska mycket åt fel håll. Mördade, dräpta personer, som sagt, en ganska plan utveckling. Arbetsplatsolyckor också en väldigt positiv trend. Det här vill jag använda för att demonstrera att bara för att vi pratar om kriminalpolitik idag så betyder det inte att lösningen automatiskt är liksom kontrolllösningar, polisiära lösningar eller det vi kanske traditionellt tänker som det kriminalpolitiska liksom, verksamhetsutrymmet. Utan jag tycker personligen att vi behöver ha en helhetssyn på de här frågorna. Vi måste förstå att brottsligheten är en del av ett större samhällsproblem. Ett större samhälle, en ekologisk syn på ett samhälle som något som hänger ihop med varandra. Och då tror jag att vi kommer lyckas bättre med att minska dödligheten till följd av våld.
Det här är data som är hämtad från en så kallad kohortstudie när man undersöker hur många personer födda vid olika årtal är dömda för brott vid olika åldrar. Och den här brukar jag ta fram för att demonstrera för mina studenter som är väl liksom ungefär födda år 2000, till och med vissa 2005. Då brukar jag säga att era föräldrar var mycket, mycket mer brottsliga än vad ni är. Då skrattar de allihopa. Men det är faktiskt sant, hörrni. Alltså, i Sverige så har vi de som är födda här 1960-1958. De tillhör det man brukar säga för de mest kriminogena kohorterna. Alltså de kohorterna som har begått mest brott. Och det här är viktigt att komma ihåg. Det är alltså inte dagens ungdom som är problemet. Alltså, dagens ungdom är mer laglydig. De super mindre, de slåss mindre. De gör allt möjligt mindre än vad deras föräldrageneration gjorde. Nej, och det här brukar ju liksom, även de här 60-talisterna skaka på. Kan det verkligen vara så? Ja, så var det. Alltså att vi hade då de som är födda just kring 1960 har begått betydligt mer brott under sin ungdom än vad dagens ungdomar gör. Så det här är viktigt att komma ihåg när man pratar om dagens ungdom, att de är faktiskt inte värre och värre. Utan, men det är också så med brottslighet. Alltså nästan alla slutar begå brott med tiden. Det finns ganska få 60-åriga kriminella, men ganska många som är 16. Men de allra flesta sluta begå brott när man växer upp utan att ha kontakt med rättssamhället. Men som sagt, färre begår brott idag. Och framförallt är det färre som börjar med brott i ungefär 25-årsåldern. Det kan man se på den övre kurvan här som handlar om debut vid 25-årsåldern. Den går neråt mest kraftigt. Ja, den sammanlagda bilden av de här datakällorna som jag har presenterat här bör vara att vi behöver utmana den här retoriken om att brottsligheten ökar kraftigt. Vi har idag inte någon särskilt kraftig brottsökning. Under 2000-talet har brottsökningen sett ganska platt ut. Alltså vi har liksom haft möjligtvis en liten så här svag minskning, en liten ökning. Men det är ingen kraftig utveckling överhuvudtaget. Åren med en kraftig brottsutveckling är bakom oss. Det handlar om 1970-talet, 1980-talet. Då ökade mängden brott på ett sätt som vi varken före eller efter i Sveriges historia varit med om. Under den tiden, då hade vi dock inte den här retoriken om brottsligheten som vi har idag. Idag, när det de facto är så att vi inte har någon särskilt dramatisk brottsutveckling, inte heller har haft det under de senaste 20 åren. Idag har vi en retorik som är väldigt uppskruvad, medan man under åren när vi hade en kraftig brottsökning på 70-talet och 80-talet, då pratade alltså Sveriges justitieminister sa sådana saker som att vi kanske bara behöver ha 150 fängelseplatser i Sverige. Det räcker nog. Alltså den retoriken är väldigt väsensskild från tonen i den kriminalpolitiska debatten idag. Och det tänker jag att det är en sån sak som jag tänker att vi ska återkomma här under det här panelsamtalet. Alltså jag tycker att det är en av mina forskningsfrågor och jag tycker att det är någonting som diskuteras alldeles för lite i Sverige idag. Varför har vi denna diskrepans mellan mätbar brottsutveckling och retoriken, diskursen, vad som sägs i media, vad politiker säger, vad människor säger till varandra, vad människor tror om brottslighet. Den diskrepansen är väldigt stor idag. Och det tycker jag är någonting som vi ska komma tillbaka här sen under paneldebatten och diskutera. Varför är det så? Ja. Vad skapar ett tryggt samhälle då? Ja, men nu tänkte jag att jag skulle komma in lite det här som kallas för trygghetsforskningen. Och det här är ju mitt forskningsområde. Man kan väl säga att länder som är segregerade och ojämlika har högre brottslighet och högre otrygghet. Det moderna skräckexemplet är ju självklart USA som har ett fängelsetal som är mer än 10 gånger högt som Sverige. Och en hög utsatthet för brott, en hög nivå av vad ska man säga, väldigt repressiv lagstiftning.
Och väldigt stora inkomstskillnader, väldigt stora sociala och ett ojämlikt samhälle helt enkelt. Det här skapar grogrund för brottslighet, och det här är någonting när man pratar om övergripande strukturella orsaker till brottslighet, då framhäver vi gärna att vi behöver bygga socialt fungerande samhällen, integrerade med socialt fungerande institutioner. Så bygger vi ett tryggt samhälle. Och jag skulle säga så här, ni hör ju alla på min dialekt, jag är inte härifrån. Jag kommer från Stockholm, jag har faktiskt bara varit i Helsingborg enstaka tillfällen tidigare. Så jag ska inte sätta mig här och liksom börja spekulera allt för mycket om hur tryggt eller otryggt är Helsingborg. För det tänker jag att jag kommer lämna mer över till de som har mer lokal förankring här i Helsingborg. Men jag har gjort min hemläxa lite grann, jag har googlat, jag har sökt lite statistik. Man kan väl säga att Helsingborg är en av Sveriges städer med högt inkomstklyftor mellan olika stadsdelar. Statistik från Helsingborgs stads hemsida gör gällande att Drottninghög har 259 000 kronor per år i medelinkomst, medan Hitarp-Laröd har nästan en halv miljon. Det här är ganska stora skillnader, betydligt stora skillnader än vad man kan märka inom de flesta städer av Helsingborgs storleksordning. En annan aspekt som jag tycker är personligt intressant, och det här tog jag faktiskt bara en kommentar från en av artiklarna som faktiskt Magnus skickade mig som lite grund för den här debatten från just Helsingborgs Dagblad när man har skrivit om trygghetsfrågor. Såg jag en kommentar som jag liksom lyfte lite på ögonbrynet för. Hen skrev så här: dessutom är Laröd Hitarp oöverträffat. Inga hyreslägenheter, inga arbetslösa, ingen brottslighet, inga invandrare som ännu inte kommit in i det svenska samhället. Kort sagt, en trygg tillvaro för mig och mina barn. Intressant tycker jag. Är trygghet att inte ha några hyreslägenheter i sitt område? Är trygghet att inte några arbetslösa ska vistas där ens barn vistas? Jag tycker inte det här låter som en beskrivning av ett friskt samhälle. Det här låter som en beskrivning av ett väldigt segregerat samhälle. När en grupp, i alla fall den gruppen som ger uttryck för det här, är ju kanske en väldigt väletablerad medelklass, vit medelklassgrupp, högutbildad, som väljer att segregera sig från andra element i samhället. Alltså de arbetslösa, de som hyr lägenheter. Ja, det är ju inte så sunt skulle jag säga, för att man vill bygga ett samhälle som är tryggt, som är socialt fungerande. Då går det inte att vissa grupper säger att jag vill inte ha några hyreslägenheter i mitt område. Jag vill inte att några arbetslösa ska bo här. Ja, men då kommer det vara väldigt svårt att bygga en socialt fungerande stad helt enkelt, tror jag. Ja, segregation. Ingen bra grogrund för en trygg och inkluderande stad. Ja, om vi ska gå då in på trygghetsmätningar. Jag funderar lite på, är det någon som har lite tid på hur länge jag har pratat? Jag kan liksom fortsätta. Magnus, hur lång tid har jag pratat nu? Har vi någon? Jag har så mycket mer. Ja, men okej. Bra, då drar jag igenom det här lite fort också. Då, så har vi en jättebra grund där för en vidare debatt. Man kan ju säga så här, trygghetsforskningen visar ungefär följande. Det finns variationer på individnivå. Äldre är mer rädda än yngre. Eller ska det vara så att rädslan är liksom U-formad? Så att äldre och yngre är mer rädda än medelålders. Kvinnor är rädda än män. Invandrade är mer rädda än svenskfödda. Ekonomiskt utsatta är mer rädda än välbärgade. Det är de, och mycket av forskningen. 90% av forskningen handlar just om de här demografiska faktorerna, som egentligen, såklart, man bör fråga sig själv, är det egentligen relevant om en kvinna eller man, en svensk eller utlandsfödd, är mer rädd? Säger det någonting egentligen om rädslans faktiska orsaker? Alltså, är man rädd för att man tillhör ett visst kön eller en demografisk grupp? Det bör ju också ifrågasättas. Det är ju en stor debatt som jag säkert inte hinner med här. Viktimisering, alltså att ha utsatts för brott, har i vissa studier effekt på individnivå. Alltså det påverkar den individuella nivån av mängden rädsla man känner. Men i andra studier finns inte det här sambandet.
Det verkar ha effekt, olika effekt på olika grupper och individer med olika personlighetsdrag. Man kan kalla detta för att det saknas ett vetenskapligt konsensus för hur viktimisering påverkar otrygghet. Alltså, det finns ingen vetenskaplig grund för att säga att så här, ökar brottsligheten, ökar otryggheten, minskar brottsligheten, minskar otryggheten. Det sambandet går inte att uppfatta på det sättet. Liksom. De siffrorna finns inte helt enkelt. Och det har lagt ner väldigt mycket forskningsmässiga ansträngningar på att försöka hitta det här sambandet. Men det verkar vara betydligt mer komplicerat än så. Så därför kan man inte tänka sig att begreppet otrygghet är ingen proxy för brottsutveckling. Och det är viktigt att komma ihåg. Man kan liksom inte tänka så här, vi minskar brottsligheten, därför blir folk mindre otrygga. Det finns inget vetenskapligt grund för det påståendet. Och det tror jag är viktigt att komma ihåg i den här debatten. Att man måste hålla isär de här koncepten, otrygghet, det man mäter med vissa typer av frågor, och brottslighet som grundar sig på olika typer av källor om faktisk mängd brott som sker i samhället. De två samvarierar inte i den utsträckning man kanske skulle kunna tänka sig. Sambanden blir ännu mer oklara på gruppnivå, och detta brukar man ibland kalla för rädslans paradox. Och med detta menar vi alltså att unga män, som är den gruppen som är absolut mest brottsutsatt, uttrycker att man är minst rädd. Medan äldre kvinnor, som är den gruppen som är absolut minst brottsutsatt, uttrycker att man är mer rädd. Det här är alltså ännu ett exempel på att det finns inget tydligt samband mellan brottsutsatthet och otrygghet. Och man kan ju också såklart diskutera en massa saker som har att göra med maskulinitet och allt möjliga anledningar till att unga män kanske uppger att man inte är så bra rädd. Men eftersom att forskningen ser ut som den gör, så har man istället ägnat väldigt mycket energi på att försöka förklara varför kvinnor är mer rädda. För man ser ju då männens rädsla som en slags basnivå, som är den normala mängden rädsla. Och då tänker man istället att man ska försöka förklara varför är kvinnor mer rädda. Ja, och en sak som, om man ska säga en sak om den här otrygghetsforskningen, så är det så att forskare framför att rädsla för brott är a product of the way it has been researched rather than the way it is. Alltså att vad man mäter, hur man mäter, vad man frågar, inverkar kraftigt på de här resultaten. Generella frågor i statistiska mätningar, alltså när man ber folk skatt sin rädsla på liksom ett kvantitativt sätt, hur rädd är du 1-10, ger generellt betydligt högre siffror på hur rädda folk är jämfört med mer kvalitativa metoder. Och med det menas alltså de olika typer av intervjuer exempelvis, där man liksom följer med personer och pratar med dem om brottsutsatthet och rädsla i deras vardag. Då får man intryck att det här är någonting som ofta spelar en ganska liten roll i människors vardag. Och avslutningsvis då, så ska jag prata lite bara om den här frågan då. Den här frågan, den här svenska versionen av den här frågan. Om du går ut ensam sent en kväll i området där du bor, känner du dig då mycket trygg, ganska otrygg, mycket otrygg, eller går du aldrig ut ensam sena kvällar? Det här är en version. Det finns väldigt många omskrivningar av den här frågan, och den här frågan har använts en stor majoritet av rädsla för brottforskningen. Sen 1967 när den används första gången, så har den använts i uppåt 80-90% av alla studier som har försökt mäta det här. Det finns fler saker man kan säga om den här frågan. Den nämner inte brott. Den definierar det som man är tänkt att vara rädd för som någonting som kommer hända när du är själv, när du är i ditt utomhus, efter mörkrets inbrott, och någonting som en främling ska utsätta dig för. Alltså en väldigt stor mängd av det, vad vi vet om faktiskt brottsutsatthet. Alltså att exempelvis att kvinnor tenderas att bli våldsutsatta av en man som man känner. Alltså det går inte att fånga upp med en sån här operationalisering. Det finns bara en viss typ av gatubrottslighet, en viss typ av så stranger danger brottslighet som går att fånga upp med en sån här formulering. Och att man använder den här formuleringen i nästan all forskning om det här gör väldigt mycket för att ringa in vad vi faktiskt anser vara det stora hotet. Och det gör kanske att vi blir liksom blinda för den faktiska mer empiriska verkligheten av de här olika typerna av faror som vi utsätts för i vår vardag. Ja, jag tror att jag avslutar där och tackar så jättemycket för att få... Hejsan!
Och tackar gör jag också. Ni anar inte hur roligt det är att vara här. Jag har satt nytt personbästa på att köra från Malmö hit. 2,5 timme. Lite kaliforniskt kan man säga, att köra i strålande sol och i stort sett stå stilla och ha många, många bilar omkring sig. Stort tack, Hanna. Jag vet vad du har talat om. Jag hörde rent av en del. Och jag ber dig bara gå och sätta dig på en gång så kan du ta igen dig. Det är mycket tyckande i samhällsdebatt och det är helt okej. Alla har rätt till en egen åsikt. Men vi har inte alla rätt till våra egna fakta. Fakta är fakta och om vi alla bara tycker och tror så får vi inte till stånd seriösa samtal. Det är vad vi tror att vi ska lyckas med här ikväll. Det är vår absoluta ambition. Vi ska föra i den här serien av samtal kring aktuella frågor som baserar sig på forskning. Och det är därför vi är just här ikväll också. Det är alltså inte en debatt, ifall någon undrar över sammansättningen i panelen. Varför inte, vad ska vi ha, boende i utsatta områden eller den politiska oppositionen eller polisen finns närvarande på scenen. Utan vi ska försöka diskutera med tre personer som har djupa insikter i det här och som ska samtala. Och jag litar på att de mäktar gå lite djupare än att bara försvara sin roll. Sverige är idag säkrare än på väldigt, väldigt länge. Och ändå så är det så att den upplevda otryggheten är väldigt hög. Precis som Hanna har visat här och södra Helsingborg uppfattas som allra otryggast av sina invånare. Faktiskt också på en nationell nivå så sticker det ut. Söderhögaborg, planteringen, Drottninghög centrum är det som vi har otrygghetsindex på och då ligger Söder alldeles överlägset störst. Samtidigt som den konstanta brottsligheten håller sig på en konstant nivå så har det här stigit. Det är ungefär det som vi tar som avstamp för diskussionen. Och jag ber med mig upp här på scenen. Hanna Sahlin, Lilja, som ni har lyssnat på, finns på plats. Peter Danielsson, varsågod, kommer du upp? Jag tror du får gå förbi mig om du inte tänker göra stora kliv. Ja, jag kan klättra förbi dig och hälsa på dig. Hej. Hej. Välkommen till Helsingborg. Tack ska du ha. Och ni känner Peter. Kommunstyrelsens ordförande och också första vice ordförande i Moderaternas partistyrelse och min kollega Jonas Kanje, chefredaktör för HD Nordvästra Skånes tidningar Landskronaposten. Välkommen du också. Och jag heter Heidi Avellan. Jag är politisk chefredaktör på Helsingborgs Dagblad och Sydsvenskan och har fått det stora nöjet att moderera det här första samtalet. Det vill jag ju helst inte snubbla, det räcker med att köja. Ni deltar på det nu, ni ser numret där, det förklarades för er, menti.com. Ni slår in den här koden och kan vara med och delta. Och då ber jag er att hålla en bra ton. Vi kommer. Jag plockar frågor här. Förmodligen blir det inte svar på alla. Bra om det är direkta frågor, konkreta frågor som går att få svar på. Och jag säger det en gång till. Det är inte en debatt, särskilt inte en valdebatt. Jag litar på att ni är kloka. Okej? Okay? Det kan man vara i en valdebatt också, Peter. Jag håller absolut med dig om det. Så slapp du säga det åtminstone. Peter, vad tänkte du när den här polisens trygghetsundersökning kom och visade att otryggheten faktiskt är så här påfallande stor? Ja, det är klart att jag delar ju den bild som Hanna ger, att det är egentligen två olika perspektiv som man måste ha på den här frågan. Det ena perspektivet är ju att våldsbrotten inte ökar så våldsamt som känslan är i samhället. Men samtidigt så möter jag ju väldigt många helsingborgare som uttrycker oro. Vi ser ju
att vi har haft fler skjutningar i Helsingborg på öppen gata än på väldigt länge. Vi ser att i vissa av områdena så har vi öppen narkotikaförsäljning. Vi ser att rån sker i vår stad, inte dagligdags men hyggligt ofta, och HD skriver om det. Och många helsingborgare kommer och uttrycker oro för detta. Så du var inte förvånad? Nej, kanske inte. Jag är förvånad att vi hamnade så högt som Söder gjorde, och det kan man säkert titta på den här undersökningen varför just Söder hamnade med så väldigt hög otrygghet. Men känslan har funnits där under ett antal år att otryggheten har ökat. Sen exakt vad det beror på, det är ju väldigt komplext. Det är mycket psykologi i det. Jag tror att media har en roll i det. Jag tror politiken har en roll i det. Jag tror också de samhällsförändringar som vi har sett den senaste tiden med en kraftig ökning av människor från andra kulturer i vår stad kan vara en del i ökad otrygghet och oro. Så att min känsla var ju dels att det är allvarligt. Jag tycker inte om när Helsingborgs stad har en bild av ökad otrygghet. Jag vill inte att helsingborgarna ska känna det, utan jag vill att man ska känna sig trygg i Helsingborg. Och samtidigt så blir jag lite bekymrad, för den hamnar ju den här frågan i fokus för den politiska debatten också. Och jag ser ju också hur en del partier då försöker exploatera oron. Och det där gör mig orolig, för det där leder i fel riktning, snarare i riktning mot mer gemenskap och mer trygghet. När var du själv rädd senast? Jag är faktiskt inte så himla ofta rädd. Jag är oftast rädd när det är mina barn eller mina nära och kära är någonting som kan vara farligt. Jag är inte personligen särskilt rädd. Hanna, kvinnor, det visar de olika som du sa, så det görs ju rätt många trygghetsundersökningar. Kvinnor är rädda att gå ut om kvällarna, särskilt i vissa områden. Är du rädd? Nej. Du kan siffrorna och vet att det inte är farligt, eller? Ja, jag utsätter mig för större statistisk fara när jag går inom dörren till min man än när jag går ensam ute på gatan. Och det säger ingenting och om det säger jag ändå att jag är en väldigt trevlig man ändå, liksom. Jonas, jag vet att du är en person som du rör dig väldigt mycket ute eftersom du är en sportfåne. Du är också min goda kollega, så jag har rätt att säga det här. Är du rädd någon gång? Du är ute i mörkret och springer. Det var intressant, Peter pratade om barn. Jag har en son som blir tonåring nu, och jag har pratat med honom om knutpunkten. Att du ska inte hänga där för mycket, du åker buss dit eller tåg dit och sen kan du handla där och sen kan du gå därifrån. Jag är lite osäker på varför vi har haft det snacket faktiskt. Men det har ändå varit en sån här grej som jag säger det därför att jag tror att det var att polisen faktiskt som... Vi skrev nog om det, att polisen nämnde någonting i riktningen att men det händer en del saker här, kanske inte ska uppehålla oss här för mycket, för det finns en del brottslighet där helt enkelt. Så där en viss rädsla för egen del, så jag har ju haft mitt kontor på Söder här i rätt många år. Jag flyttade hit för 11 år sedan och har jobbat huvudsakligen på Söder då i de första 6 åren som jag bodde här och liksom fått en jättefin bild, och det är min favoritstadsdel. Jag är gärna här. Samtidigt så finns det liksom en story om stan där Söder är otryggt, lite farligt och lite otäckt, och det händer saker. Och det gör det ju också ibland. Det har varit en del sprängdåd här senaste, jag tror det är 2 stycken sprängdåd på senaste halvåret i hyreshus. Där man inte kan säga att det var bara kriminella som kunde drabbas av det, som har varit lite läskigt. Så det finns liksom en story om stan där vissa områden är farligare än andra. Jag har inte upplevt det så själv. Men, och så händer det lite. Och så jag kan förstå den här otryggheten lite grann, det måste jag säga. Det här narrativet, Peter, om Trädgårdsgatan och ena sidan och andra sidan, Söder och Norr i Helsingborg, det har bitit sig fast väldigt. Känner du att det är en berättelse som återger verkligheten, eller är det en berättelse som upprepar sig själv? Jag är så genuint trött på det. Jag brukar säga det till alla som säger det till mig, att det där stämmer inte, gå inte på det, det är liksom en gammal bild. Det stämmer snarare att det finns en del områden i staden, ofta gamla miljonprogramsområden. Det händer någonting här. Det låter som ett tåg eller någonting ska komma. Bommarna går ner, kändes det inte lite så? Lite så, ja. Vilket är mer än tågen har gjort för någon av oss idag. Ja, just det. 8 timmar där. Det var bommarna.
Nej, men alltså, sanningen är att om man ska man kan prata om att det finns skillnader i stan, så är det. Men då är det snarare östligt västligt, om man skulle uttrycka det så. Alltså, det finns vissa delar av staden där otryggheten är större, och de nämnde du själv här inledningsvis. Mm. Så det här med Trädgårdsgatan och söder och norr, den är verkligen obsolet. Och jag tycker att vi har alla ett ansvar att försöka inte upprepa den. För det är ju ändå trots allt så att det är nästan 10 000 människor flyttar in till Helsingborg varje år. Och de flesta av dem har ju ingen aning om det där, och vi matar dem med det när de kommer hit, och det där är skadligt. Men det, lite svårt är det ändå när du ser den här trygghetsmätningen, och Söder har, alltså hur mycket vikt man nu ska lägga vid den, men så ser man ändå att Söder har så mycket, så sticker ut på det viset. Att otryggheten att I trygghetsmätningen. Det gör ju faktiskt det. Det sticker ju ut Söders resultat. Det är lite svårt att bara frigöra sig från det gamla narrativet i alla fall. Handlar det om narrativet? Känner man sig mer otrygg för att man bor på en plats som storyn säger att är mer otrygg, eller är det någonting rejält bakom? Vad tror du? Man kan också säga så här, vilket jag tror att båda ni har lite gett uttryck här för, att jag tror alla vi känner igen att narrativet, alltså idén, historien om en plats kan vara mycket, mycket, mycket mer kraftfull än några typer av liksom mätningar av vad som faktiskt pågår på den här platsen. Och jag som sagt känner inte till Helsingborg jättebra, men jag är uppvuxen i Järvområdet i Stockholm, har arbetat mycket i Spånga-Tensta, hängt mycket i Rinkeby, alltså varit i områden i Stockholm där statistiskt sett är det mycket, mycket farligare att befinna sig vid Stureplan. Men narrativet om de här områdena handlar om att de här områdena är otrygga. Och jag tror att det ligger nog väldigt mycket i att narrativ, idéer om en plats som otrygg finns en väldig kraft i. Och den kraften går inte att förklara med vad som faktiskt händer, rent så här, hur mycket brott händer på platsen. Utan den har mer att göra med vår kollektiva idé om en plats. Och där tror jag att vi behöver fundera och hitta förklaringsmodeller där snarare. Peter? Ja, och sen tänker jag också att det är lätt att vi stigmatiserar en stadsdel, för Söder är ett ganska stort område, ett stort problem. Det är ju inte hela Söder som har de mer omfattande problemen, utan det är nedbrutet. De här undersökningarna skulle man också behöva kunna bryta ner på kvartersnivå och se vad är det egentligen som skapar otrygghet var, för att sen kunna göra insatser. Och det blir lätt så att om någonting nu händer i det här ganska stora området, så blir rubriken knivdåd på Söder, skjutning på Söder, sprängning på Söder. Medan det då i andra delar av stan ofta är en gata. Ett gatunamn istället, inte hela stadsdelen. Så där har ju både media och i någon mån också politiken. Vi har haft politiker som varit ute här och pratat om Söders brist på trygghet och så. Och det är ju lätt att man då sätter stämpeln på hela området, och det tror jag är farligt. Jag har den här tanken om att vi i det här samtalet, vi ska tala om staden, vad staden, hur staden är, vad staden kan göra. Vi ska tala om medier, vad mediebilden gör med saker. Men jag tänkte börja i Stockholm, på Dramaten. Usch då, men försök stå ut. Jag var på Dramaten i torsdags och såg en pjäs som heter Klipphan. Den har varit på turné här också. Den görs, känner ni till Fryshuset? Mm. Mm. Fryshuset har gjort den här produktionen utifrån autentiska berättelser om hur det ser ut i förorten idag. Och jag tror att det är rätt ofta när man talar om otryggheten, så talar man om att det är uppgörelser mellan gäng, det handlar om affärsuppgörelser, olika kvarter och sånt. Det som blev väldigt tydligt i den här Klipphan är att förr så var det mera så. Gängen var, de var lite som din familj, de uppfostrade, man började som nioåring, som Becknas, som springchas för knarkhandlarna, och lärde sig tjuvheder. Man, det är inget fint ord, jag vet det. Men det fanns strikta regler hur man beter sig i de kriminella gängen. Det man beskriver i den här uppsättningen, och det som vi har sett ganska mycket av, tror jag, de senaste åren, det är att idag så är det mera den lösa konstellationen. Ingen vet riktigt vem som hör vart. Och framförallt så vet ingen till slut riktigt vad striden handlar om. Utan det blir, du tittade på mig eller du gjorde något åt min kompis och jag tar hämnd på dig, och man fortsätter att ta hämnd och det blir blodshämnd. Det finns väldigt många vapen, och eftersom det finns väldigt många vapen så bär alla idag skottsäker väst. Och eftersom alla bär skottsäker väst så vet vi hur man måste göra, man måste sikta på huvudet för att man skjuter för att döda. Är det här en bild som någon av er känner igen, eller är det något som bara händer på Dramaten?
Ja. Alltså, Jonas. Så här. Nej, men det är ju absolut ingen vardagsbild av Helsingborg. Det skulle jag absolut inte vilja påstå. Däremot så är det ju omöjligt att blunda för att det har varit ett antal skottdåd. En handfull skulle jag säga på senaste året med dödlig utgång på bland annat Närlunda och Drottninghög. Men jag tycker vi är ganska långt ifrån att, liksom, att det skulle kännas som någon sorts vardagsmiljö och som man går omkring och liksom tittar efter liksom vapen över axeln. Sådär. Så det tycker jag verkligen. Peter, är det något som du hör? Vi jobbar ju väldigt nära tillsammans med polisen. Mm. Och polisens bild är ju just den du beskriver. Alltså inte den här nivån på våldet eller så. Men att det är löst sammansatta nätverk med väldigt få lojaliteter mot varandra. Att man kan vända sig mot sina kompisar ganska snabbt. Så att det är liksom nätverksbaserat snarare än gängbaserat. Och sen så ser vi ju, då har vi sett den senaste tiden, att vi har fått mer skjutningar mellan de här olika grupperingarna. Och nu nyligen så lyckades ju polisen, vilket vi är väldigt glada för, spränga ett sådant nätverk och grep 12 stycken personer på Drottninghög. Och där är det oerhört viktigt att polisen kan göra det mot de här livsstilskriminella. Och sen får vi från stadens sida komma in och försöka fånga upp alla de som finns runt omkring i svansen. Och både med avhopparverksamhet, missbruksvård och liksom hjälpa dem ur den kriminella livsstilen. Jag tror ju personligen också att det har oerhört stor betydelse med utbildning, möjligheter till ett liksom, ordentligt vanligt jobb istället. Att man ser att det finns en väg ur både kriminalitet eller en väg som går till ett bra liv. För det är nog inte alltid så kul att vara i de där nätverken heller. För jag tror att det finns en hel del som är i de nätverken som just går och tänker när kommer någon och börjar skjuta på mig. Inte vanliga människor och så, men de som är i de systemen. Och det är destruktivt och man mår inte särskilt bra. Tyvärr tror jag att en del av detta också går att koppla till den migration vi har haft till Sverige i den bemärkelsen att när man kommer sent till Sverige i grundskolan, i 8:an eller 9:an eller kommer på gymnasiet, kanske ibland nästan inte analfabetiserad på sitt eget språk. Man har väldigt svårt att klara den svenska skolan och komma igenom, så det blir väldigt många skolmisslyckanden och man ser inte en väg som är den vanliga vägen som alla andra svenskar går. Utan vem är det då som är den lyckade i området som kör den fina bilen, har den coola klockan och kanske de snygga tjejerna och så. Det är ofta den livsstilskriminella. Så här har ju samhället en jätteviktig roll att försöka hjälpa de här unga killarna som det ofta är att hitta en annan väg. Och då tror jag att vi måste tänka om också. Jag tror vi behöver tänka att alla kanske inte kan klara svensk grundskola och en vanlig svensk gymnasieutbildning. Utan man kanske måste tänka yrkesskola, särskilt riktad till dem där man lär sig svenska, engelska, matte och ett yrke. Så att man får en chans att komma in på arbetsmarknaden. Alltså vi behöver den typen av tänk också för mer långsiktigt att komma till rätta med den här typen av problem. Jag tänker att samhället ska erbjuda där. Om jag är 9 år, jag är fortfarande i den här pjäsen lite i mitt huvud. Om jag är 9 år och kan börja som springchas åt knarkgängen och kan börja tjäna egna pengar. Vad kan du som samhälle erbjuda mig som är lika värdefullt som det? Jag är 9 år. Om jag går ut gymnasiet så är det om 10 år. Om jag går ut högskolan så är det om 15. Ja, när du är 9 år så är det ju svårt. Men det samhället måste göra där. Det måste vi jobba med att hjälpa föräldrar att kunna utöva sitt föräldraskap. Vi måste jobba med att se till att skolan kan upptäcka den här typen av signaler tidigt så att man kan koppla på socialtjänst. Vi måste jobba med fritidsverksamhet i de här områdena, vilket vi också gör för att försöka fånga upp dem, finna dem i föreningsliv och annat. Men det är klart att det blir ju tufft när man kan erbjuda ganska mycket pengar och en del rätt fräcka saker som de här unga killarna säger. Så det är ju en tuff kamp. Det finns inga enkla lösningar alls, men jag tror det är de verktygen man behöver. Så att det finns jag tänker att den här kampen måste vi förmodligen prata väldigt, väldigt mycket mer om, för det är svårt att matcha. Även om det är precis som du säger att någon gång senare så fattar man priset blev högt när du inte kan gå ute på gatan utan att riskera livet. Och sen tror jag då, förutom det vi pratar om nu som är de lite mer mjuka delarna och som ofta är som lite mer långsiktiga, så tror jag att i det korta perspektivet behöver vi också vara ännu tydligare och snabbare. När en 9-åring begår någonting som är över gränserna så måste det markeras hårt och tydligt direkt. Vi väntar alldeles för länge, man får inte konsekvenser för man nästan är en förhärdad brottsling. Så att vi behöver vara tuffare där tidigare. Och en del av det tänk som vi haft i vårt straffsystem och så också med straffrabatter och så för ungdomar och så.
som tillämpas väldigt tydligt. Hör inte riktigt hemma när ungdomsbrottsligheten är så grov som den blir idag i vissa fall. Och då behöver samhället kunna trycka till också. Jonas? Jag bara tänkte att man, om man kan nyansera lite där, så tänker man så här att polisen gör det här stora tillslaget. Vi har skrivit väldigt mycket om det. Det rör sig om ungefär ett dussin personer. Jag tror det var nummer 12 nu idag. Och så gjorde vi ett annat reportage som vi publicerade i helgen från Drottninghög, och som gav en ganska ljus bild av hur mycket som hade förändrats när de här 12 personerna hade försvunnit. Nu vet jag inte hur många tusen det bor på Drottninghög, men det är ganska många tusen som bor på Drottninghög. Så det här dussintalet personer som försvinner då från samhället gör att liksom plötsligt lättar stämningen. Det säger ju ganska mycket att ett dussin personer kan få hålla ett sånt, någon form av skräckregemente där uppe. Men det kanske också är lite positivt att så där himla många personer är det kanske inte som står på kö in i de här nätverken. Alltså bra, det ser, åtminstone hittills ser det ut som ett väldigt bra jobb av polisen, men också lite hoppfullt att okej, om 12 personer gör så stor skillnad så kanske det finns ganska stort hopp om ganska många av ungdomarna som växer upp på Drottninghög, skulle jag nog vilja påstå faktiskt. Hanna, jag vet att din forskning egentligen handlar om trygghet och trygghetsforskning och sånt, men det här Al Capone-sättet att hantera brott, har du någon uppfattning om det? Det är när du säger att markera de här 12. Hårda det tidigt. Är att ge sig på din sjukkassa, det är att ta kontakt din verksamhet, sätta Skatteverket på det, så Skatteverket, Försäkringskassan, ringa in din svartklubb eller om det är en riktig klubb, dra in utcheckningstillstånd och sånt. Har du någon uppfattning om det är en myt? Vi tror att säger att man ska gå ut brett och ge sig på den här affärsverksamheten. Hjälper det? Det var många faktorer där på en gång. Och det är det som är hela poängen. Och jag tror att det är viktigt att vara noggrann när vi benar ut de här sakerna. För det är nämligen så att brottsligheten, det är inget enhetligt fenomen. Det är inte samma faktorer som styr utvecklingen av våldtäkter och snatterier och ekonomiska bedrägerier. Liksom. Utan det här styrs av olika faktorer. Och vi behöver titta på varje enskild faktor för sig själv. Det man kan säga om ungdomsbrottsligheten är att den inte ökar. Det är viktigt att komma ihåg. Vi har inte en situation när dagens ungdomar begår mer och mer brott. Vi har en situation när dagens ungdomar begår färre och färre brott. Som sagt så hade vi ungdomarna på 80-talet begick mycket, mycket fler brott. Och två saker är sanna här samtidigt. Delvis så stämmer det att en liten grupp personer begår en stor andel av brotten. Alltså det finns de här 12 personerna som man troligtvis kan åstadkomma ganska stor förändring genom att ta bort från, alltså göra typer av inkapaciterande åtgärder som fängelsestraff. Men den stora majoriteten av brott i samhället begås inte av den här sortens individer. Alltså den stora majoriteten mängd brott i samhället begås av så kallade helt vanliga människor. Som inte är knutna till något gäng, inte är organiserat på olika sätt. Liksom. Generellt kan man väl säga att ungefär 50% av ungdomar har begått någon typ av brott. Men Hanna, den stora mängden är vanliga människor, säger du. Men de som håller skräck i ett område, de som skapar oro på Söder till exempel, det är ju inte mängdbrotten, utan det är ju något ganska specifikt. Det kanske är de här 12, nu var de inte på Söder. Men menar du att det inte är skillnad på de här två sakerna? Nej, jag tycker bara att det är väldigt viktigt att hålla isär vad man faktiskt pratar om. Liksom. Alltså pratar vi om ungdomsbrottsligheten, alltså att vi vill göra någonting mot den stora mängden ungdomsbrott som går i samhället. Det är en helt andra faktorer som vi då ska rikta in oss på än om vi vill göra någonting mot den grova organiserade brottsligheten. Liksom. Får jag bara ställa en fråga anslutning till det? Alltså du sa innan ju att jag går att ta en fika under tiden eller? Nej då. att det inte finns ett samband mellan antalet brott och den upplevda tryggheten. Gäller det även högprofilbrott? För jag tänker att när du får väldigt tydliga skjutningar och sprängdåd så i mitt huvud så liksom så ökar det. Jättefint fråga.
Och det här tycker jag verkligen börjar närma sig kärnan om vad jag hoppas vi kan prata om idag. Liksom. Och det här intressanta förhållandet mellan vad som faktiskt sker i samhället, vad vi får höra om och vad vi får höra om leder oss att tro vad som faktiskt sker i samhället. Och det här säger sig självt, alltså att vi enskilda människor, vi är inga statistiker. Vi är inte alls bra på att uppfatta på något slags objektivt sätt hur mycket av en viss typ av brottslighet sker i samhället. Våra kanaler in är på många sätt väldigt styrda. Alltså vi har media som berättar för oss vad som hänt. Vi har sociala medier, alltså Facebook, Instagram, Twitter och så vidare. Vi har våra sociala sammanhang, alltså vad vi får höra på jobbet och via familjen och så vidare. Det är så här vi skapar oss vår uppfattning om samhället. Och det är självklart så att bilden då i de här kanalerna återspeglar inte på något objektivt sätt hur det faktiskt ser ut. Det är ju definitivt så att spektakulära brott, skrämmande brott, brott som är så konstiga och speciella och liksom värda uppmärksamhet på olika sätt. Det är det vi får höra om och det vi tar till oss. Alltså det är inte så intressant om någon har snattat någonting i en butik. Däremot när det sker ett sånt ubåtsmord som på Kim Wall utanför Köpenhamn. Det är jättespektakulärt och skrivs om flera spaltmeter. Och jag personligen tenderar ju att tro att det här är en väldigt viktig delförklaring till att vi upplever oss otrygga idag. Alltså idag ägnar vi oss åt brottslighet på ett helt annat sätt än vi gjort tidigare. Underhållning, media, podcaster, filmer, dokumentärserier, tv-serier. Låt oss återkomma till medierna alldeles strax. Du ville säga någonting innan. Nej, det var när du nämnde det här med Al Capone-modellen och hur man kan jobba mot brottslighet på andra sätt. Där gör vi ju en hel del i Helsingborg, skulle säga att vi är ganska framgångsrika, men då handlar det mot den mer organiserade brottsligheten. Hur tänker man då? Då tänker vi så att polisen har begränsade resurser och har egentligen alldeles för mycket att göra för de resurser man har. Kan man då med samhällets andra resurser komma åt brottslighet och komma åt framförallt det som är roten till mycket av brottsligheten, det vill säga att man vill tjäna pengar. Det är ju liksom drivkraften, ofta kopplat till narkotika och så. Och då har vi, sitter vi på ett antal verktyg i staden och sen finns det ett antal andra myndigheter också som har ganska kraftfulla verktyg. Jag tänker på Skattemyndigheten, jag tänker på Arbetsförmedlingen, jag tänker på Migrationsverket. Och i staden har vi då Miljöförvaltningen, vi har Räddningstjänsten, vi har Socialförvaltningen och vi har Stadsbyggnadskontoret. Bara som ett exempel här på Söder där vi är nu då, så då hade polisen tagit fram ett underrättsuppslag kring en vattenpipscafé som drevs av grupper kopplade till den organiserade brottsligheten. Där man misstänkt att det var en massa saker som försiggick som inte hör hemma i ett laglydigt samhälle. Och man också visste att man planerade brott och annat, alltså en plats, en mötesplats för kriminella. Med en insats då från alla de här olika aktörerna så går man dit och slår till. Polisen är bara med vid själva tillslaget, säkrar stället så att säga. Sen är det tullen som beslagtar då alkohol och tobak som var olagligt där, griper folk, anhåller folk med sina egna, gör husansakningar, anhåller ytterligare personer. Miljöförvaltningen dömer ut deras livsmedelshantering, ger dem rökförbud där. Räddningstjänsten dömer ut utrymningsvägarna och sen hade de gasoltuber som man tände vattenpipor de här som inte hade tillstånd för, vite på det och så vidare. Då. Och då stängde man istället rätt effektivt, så det har inte öppnat igen. Och så hade man då fått tre personer anhållna och massor beslagtaget och polisens enda insats var egentligen att vara med vid själva tillslaget. Och många sådana små tillslag stör ju den organiserade brottslighetens förmåga att tvätta pengar och fortsätta sin verksamhet. Så det där är också viktigt tror jag att man gör. För man visar att den typen av verksamhet vill vi inte ha i vår stad. Vi vill inte att man ska kunna försörja sig på brottslig verksamhet och kriminalitet här. Vi vill trycka bort dem ur Helsingborg. Och det är en del i att göra stan tryggare. Och det har fungerat på andra håll i större städer och mindre städer. Jonas, någonting till det här? Ja, jag skulle bara säga det att vi har varit med på några av de tillslagen som tidning. Undrar om inte är grannar här och uppför backen här på Svartklubba. De öppnade igen snabbt som tusan. Jobbigt. Vi ska fortsätta tala om medier strax, men Hanna... En fråga. Visar forskning / statistik hur benägna olika demografiska grupper tar till sig vetenskaplig statistisk fakta? Är vissa grupper mer benägna att ignorera fakta och bara lita på uppskruvad retorik? Alltså... Det där var en bra fråga. Jag måste säga att på rak arm så har jag inga siffror och jag känner inte heller till någon studie som har försökt mäta det.
Men generellt så är ju vi människor inte så bra på det, kan man väl säga. Att vi är betydligt mer benägna att drivas av ett, liksom ett narrativ, en idé, något vi får höra som låter rimligt än att faktiskt gå till de olika källorna och titta. För det är också så att den empiriska världen är komplicerad. Alltså, man får titta på siffror som tyder på olika saker. Saker går inte ihop. Det är inga tydliga utvecklingslinjer. Det tar också tid att sätta sig in i. Det kräver en ganska hög nivå av sakkunnighet att tolka kriminalstatistik. Därför är det kanske lättare att det känns som att brottsligheten ökar. Eller det är det som förekommer på mina platser på sociala medier, till exempel, där vi ju samlar oss som grupper och delar sanning. Jonas, när, citat, Ingrids man blev nedslagen. Karin trodde aldrig hon skulle skaffa larm och Monica oroar sig för ungdomarna. Otryggheten i Helsingborg ökar trots att brotten inte gör det. När man skriver såna här saker eller beskriver grövre brottslighet, vad tänker du? Du är ansvarig för det som publiceras. Tänker du på att det här har någon effekt hos publiken, eller varför skriver man om krim? Ja, men jag tänker ju jättemycket på det, och det är ganska motstridiga tankar. Vi pratar ju ofta om konsekvensneutralitet inom journalistiken, alltså att vi ska rapportera det som händer oavsett vad det får för konsekvenser, om det är relevant för läsarna. Och det är svårt att liksom hävda att skjutningar på öppen gata eller sprängningar i hyreshus och så vidare inte skulle vara relevant, så det kommer vi alltid att rapportera om. Men jag inser ju då att när vi rapporterar om det, då gör vi folk rädda, för det är rätt otäckt. Det är otäckt när folk blir skjutna på Närlunda eller Drottninghög, eller det sprängs på Söder. Jag går ju här, alltså, det här är ju min stad, mitt vardagsrum. Jag gillar Söder, jag tar ofta en promenad liksom från vårt kontor på Rådhustorget och ner genom Stadsparken och hit gärna. Det är otäckt, och rädslan. Jag lyssnade på ett föredrag av Kelly Tainton nyligen, som jobbar med forskare på KTH om hur vi, så att säga, om hur hjärnan fungerar. Och man har ju en tendens, människan har en tendens att lyssna till sin rädsla, så det är en väldigt liksom dominerande känsla. Så om vi skriver 10 artiklar om brottslighet i Helsingborg, så skulle vi förmodligen behöva skriva 100 positiva artiklar om områdena, för att det på något vis skulle kunna väga upp. Och det kommer vi förmodligen inte att göra. Eller det kommer vi inte att göra. Så det där är svårt att vända sig, för vi har inget ärende med att skrämmas eller göra folk rädda eller skapa en felaktig bild. Men du menar att vi kämpar emot att rapportera? Men vi måste rapportera om de här spektakulära brotten. Sen ska man alltid resonera kring liksom nyanser, kring hur stor rapporteringen är, kring så att säga balans i rapporteringen och så vidare. Men jag tycker att det är en tuff uppgift att både vara konsekvensneutral och så att säga ändå ge oss någon form av sann bild av stan. Peter, det här är inte en fråga, det är en kommentar. Hela Helsingborg är otryggt och utsatt, tycker någon här i publiken. Vad är din reaktion på det? På olika sätt skulle jag säga, men det är klart att ingen stadsdel är fredad från brottslighet, utan den finns överallt. Men det är klart att det finns grader i utsatthet i staden. Det tror jag man kan även empiriskt belägga, tror jag. Definitivt. Och det här tycker jag är, alltså, det sker brott. Och de här brotten kan leda till att folk blir rädda. Men så har det också alltid varit. Det tänker jag är viktigt att komma ihåg. Det här är ingen ny utveckling. Det är ingenting som dyker upp. Alltså, man kan ju alltid säga att Helsingborg har varit utsatt och otryggt. Därför ska du nu få den här frågan. Är det just vårt ökade välstånd och förbättrade livsförutsättningar som gör oss mer rädda? Att kraven på vad som känns tryggt och säkert ökat med vår allt mer välmående livsstil? Är vi mer känsliga idag? Jag skulle säga att det finns väldigt goda empiriska belägg för att ett ökat ekonomiskt välstånd, det leder till högre, det man brukar kalla för tillgreppsbrottslighet, alltså stöldbrottslighet och så vidare. För den här brottsligheten, den har visat sig vara en direkt funktion av antalet liksom värdefulla föremål i samhället, kan man säga. Ju mer mobiltelefoner och grejer vi har, desto mer stölder sker. Så att när vi har ökat vårt allmänna välstånd under 1900-talet, så har också den här tillgreppsbrottsligheten ökat kraftigt.
Så är det definitivt. Men är det... för det första så sker den här ökningen under 70-, 80- och 90-talet och har avstannat under 2000-talet. Så det är i sig ingen delförklaring till att vi sitter här idag och pratar om den här uppskruvade otryggheten, debatten i kriminalpolitiken som handlar om hur otrygga svenskarna är 2018 års valrörelse. Dock så någonting som jag skulle vilja peka på som någonting vi ägnar oss väldigt mycket om åt idag, som vi historiskt inte har hållit på med särskilt mycket, är brottsligheten som idé är någonting som... alltså vi tittar på tv om brott, vi lyssnar på podcast om brott, vi läser nyheter om brott, vi ägnar oss åt mer brottslighet idag. Alltså det är ett viktigare kulturellt fenomen skulle man kunna säga. Vad gör det med vår rädsla? Blir vi... mindre rädda därför att vi liksom simmar i det här, vi blir marinerade i fiktiva brott, eller blir vi mer rädda därför att vi hittar på fler liksom potentiella saker att vara skadad? Jag tror definitivt inte att vi blir mindre rädda av att ägna oss så här mycket åt brottslighet. Det tror inte jag. Och det finns ganska intressanta studier som visar att i media så beskrivs det typiska brottsoffret är en ung kvinna, kan man säga. En singel ung kvinna som drabbas av någon typ av brott av en okänd man. Det är den vanligaste brottsoffret i media. Skildringar, alltså det menar jag liksom tv-serier och böcker och deckar och så vidare. Som, va, nu börjar jag quizza er här som att ni är mina studenter, men som ni säkert kommer ihåg från min tidigare presentation, så är det inte det vanligaste brottsoffret, utan det är mycket vanligare då att en ung man blir utsatt för brott. Men just den här skillnaden mellan vad som är ett vanligt brottsoffer i media och vad vi tror om rädsla, alltså att kvinnor är mer rädda, där tror jag att vi kan börja leta efter anledningar till att liksom exempelvis unga kvinnor är mer rädda. För att man ser sig själv som ett tilltänkt offer i många skildringar. Och det här tror jag formar vår världsbild i kanske större utsträckning än vad vi är medvetna om. Jonas, har vi svårt att väga upp i seriösa medier som försöker beskriva verkligheten? Lyckas vi liksom inte väga upp den här fiktiva mediebilden av hur brott ser ut? Nej, men jag tror att vi ska vara liksom kika på oss själva där och kanske vara självkritiska ibland. Om man tänker på Kim Wall som vi bevakade jättemycket, där hade vi en otroligt stor intern debatt kring hur vi kring detaljer som vi redovisade eller inte redovisade. Men det handlade ju om ett brott mot en kvinna som var extremt spektakulärt på ett sätt som vi kanske aldrig har sett tidigare. Medan gäng medlemmar som skjuts liksom bara är skuggor. De får ju aldrig någon personlighet eller någon hårfärg eller något foto i tidningen överhuvudtaget. De blir aldrig någon människa. Jag vet inte vad det gör med oss, men beskrivningarna och medielogiken i att det spektakulära är mer intressant. Det är klart att det är lockande för oss. Och det är klart att vi ser att väldigt många är intresserade och vill läsa om det. Och en baksida skulle kunna vara, mycket väl vara, att folk blir lite rädda. Så det är klart att vi måste fundera över det. Det tycker jag är självklart. Jag känner att vi sitter någon sorts lite grann i en fälla där som är ganska svårt att ta sig ur. Peter? Jag skulle säga att media har ju ett superstort ansvar för hur människor upplever sin stad och sin stadsdel. Och jag menar, det som står i tidningen, det tror de allra flesta människor är sant, och det skapar bilden och står det sen flera gånger, då blir det verkligen en sanning. Så ni bär ju ett väldigt stort ansvar där. Och jag kan ge två exempel som inte är så gamla från människor som jag har mött, som då har uttryckt på olika sätt ett missnöje med hur HD speglar staden. Och det var, jag var uppe och uppsökte nattvandrarna på Drottninghög, och de var oerhört stolta över sin stadsdel. Det är ett av de här miljonprogramsområdena där vi har mycket, mycket stök och har varit rätt, där de här 12 personerna greps. Och de sa ju det unisont där, vi är ute och rör oss, det är inte alls så farligt som det beskrivs, och varför kommer man inte hit och gör de mer positiva reportagen och lyfter fram allt det goda. Det var liksom deras bild. Sen bara några veckor senare så träffade jag socialtjänsten som då berättade just om en del av de där 9-åringarna som man lyckats rädda. För det är faktiskt så att man lyckas ju få ur en hel del unga människor som är på glid och på väg in. Man får dem på rätt köl igen. Men att det skrivs så sällan om dem. Det skrivs bara om dem som misslyckas. Men Peter, man kan ju inte skriva om dem eftersom det råder sekretess. Nej, men lyfta fram goda exempel på människor som lyckas ta sig ur eller som kommer, som är på glid och som sen lyckas ta sig in på en rätt väg. Det sker ibland, men det sker ju inte alls i samma omfattning.
Och det blir oftast inte på första sidan då som det här, den skjutningen blir istället. Så här finns ju en möjlighet att påverka. Åtminstone så kan media påverka långt mycket mer än vad politiker kan eller vad polisen kan göra, skulle jag vilja säga, när det gäller trygghetsfrågan. Jonas, är det så? Ja, men delvis tycker jag du har rätt. Alltså, det säger jag villigt, att vi har en läxa att göra när det gäller att hitta liksom positiva exempel, saker som har gått bra. Vi gör absolut sån, den typen av journalistik. För inte alls länge sedan skrev vi till exempel om att skadegörelser på skolor har gått ner kraftigt de senaste åren och kostar Helsingborgs stad mycket mindre pengar tack vare ett aktivt arbete. Och vi har skrivit om Drottninghög i ganska positiva ordalag alldeles nyligen. Men det finns mycket exempel, men det avvikande är ju det som så att säga journalistiken i huvudsak riktar in sig på. Och jag tror helt enkelt att intresset för att läsa om att även idag var allting bra är ganska litet. Men som jag sa, det finns absolut saker som vi kan göra bättre och där vi kan jobba mer. För det finns ett stort intresse av att läsa goda historier om människor som har så att säga övervunnit svårigheter eller liknande. Men publikfrågan. Jag vill hellre ställa den här. Du får ta repliken med den. Men hur inverkar sociala medier där egna fakta inom citationstecken florerar mer fritt än någonsin? Någon av er? Får jag har mediebilden. Lägga till att jag tycker ändå att även om jag håller med om att media har ett stort ansvar, ett stort påverkansroll i det här, så skulle jag också vilja säga att politikerna har en minst lika stor roll, och från rikshåll, alltså Moderaterna och Socialdemokraterna på nationell nivå, väldigt ofta ser beskrivningar av brottsligheten som inte har en empirisk grund och som jag läser som syftar till att dra upp stämningen, debatten. I kriminalpolitiska program, valmanifest, finns ofta kanske 10-tal referenser till en kraftigt ökande brottslighet. Tänker du att det är så speciellt just nu? Speciellt mycket just nu, definitivt. Fast jag läste ju dina citat där, och båda dem, du kunde inte belägga något av dem att de var osanna. Alltså de var ju hämtade från statistik. Och däremot så hade du på din slide direkta osanningar om till exempel Laröd. Där finns massor av hyresrätter, och där finns folk som är arbetslösa, där bor flyktingar. Det var en insyn. Nej, men osannigheter. Jag hade ju kommentar från hd.se. Hon var helt falsk. Alltså fanns ingen sanning i den. Och så. Nej, men det var en åsikt som jag valde att plocka ut som ett citat för att demonstrera att den här typen av åsikter är inte så användbart. Men den var fel. Det var bara det jag sa. Åsikter kan inte vara fel. Där okay. Hade personen det blir svårt. Det blir svårt alltså. Att ha en... Och det är empiriskt belagt. Jag kan säga att det här sitter... Så här, Peter och Hanna. Hanna kan inte gå i god för fakta i en insändare. Det är bra, nu vet vi. Ja, fakta stämde inte i denna... Ska vi plocka upp denna, sociala medier, tror jag? Jonas, jag tänkte att vi skulle plocka upp egna fakta på sociala medier där det väldigt mycket blir så här. Alltså en insändare, de checkas ju i allmänhet, men ibland så är saker direkt någons åsikt. När det gäller sociala medier så förekommer det ju inte faktakoll, därför att det är en helt annan logik. Varsågod, Jonas. Jag tycker det är ett otroligt stort problem, och jag tycker att det är en fråga där vi måste gå till oss själva och ta ett mycket, mycket större personligt ansvar. Tänker du nu? Ja, allihop. Alla och en var. Jag tycker det är beklämmande att se vad folk publicerar och likar och skickar vidare i sociala medier. Helt utan källkritik och så att säga förstår inte vilken skada man faktiskt gör genom att sprida eventuellt sprida ren desinformation eller budskap som är konstruerade för att skapa så split i samhället, för att vässa konflikter, för att sprida oro helt enkelt. Så att där måste alla göra en insats och ta sitt ansvar. Det tycker jag är otroligt viktigt, och det är ganska enkelt också om man bara tänker efter lite grann. Peter, Helsingborg som stad har ju varit väldigt väldigt duktiga och tidiga på att vara ute digitalt och finnas med där diskussionerna förs. Hur hanterar ni det här med sociala medier och bilden av stan? Ja, vi har en väldigt pågående diskussion. Jag delar ju Jonas uppfattning här att det här är superviktigt. Här har alla ett ansvar att se till att inte sprida felaktigheter. Och vi ser ju också, vi har ju forskning här på Campus Helsingborg som forskar kring just trollfabriker och den här mer medvetna påverkan som också kommer utomlands ifrån, där man försöker påverka val även i Sverige.
Så att, och det är ju intressant att se när det då får lite publicitet och våra forskare här får vara med i Agenda, tror de var med, hur de också blir väldigt utsatta direkt av alla de här grupperingarna. Så att jag delar helt din uppfattning att vi måste vara väldigt vaksamma. Och vi har också en diskussion i staden, vad vi nu kan göra på lokal nivå från stadens sida för att se till att vår valrörelse blir så ren från den här typen av desinformation och medvetna misstänkliggöranden och framförallt att spela på människors oro. Det där tror jag är destruktivt både för samhället men också för demokratin. Och där har ju alla partier och staden ett ansvar att inte lockas med i det utan att försöka hålla sig så mycket som möjligt. Jag måste vara lite impertinent här, men jag tänker att valet är ganska nära förestående. Ja. Är det här en ny tanke? Ja, men faktiskt, alltså sen förra valet var det ju inte alls en debatt om att det skulle kunna ske så otillbörlig och desinformation och att det fanns andra krafter som försökte påverka i riktning. Den diskussionen fanns inte på samma sätt skulle jag säga som den är nu. Sen var det förmodligen så att en del av det skedde också då, men det var inte uppe i ytan på samma sätt. Så jag skulle säga att det finns en större medvetenhet nu både från stadens sida och från partiernas sida om att det här måste vi vara vaksamma på. Jag måste göra ett snabbt hopp tillbaka till traditionella medier därför att här kommer ett påstående från publiken, Jonas. Antal nyheter som handlar om brott har ökat drastiskt. Stämmer det? Jag tror att det är en fråga till dig också, Hanna. I vanlig ordning så beror det på vilken tidsperiod vi tittar på. Under 2000-talet, ja definitivt. Under de senaste 40 åren, mycket kraftigt. Kanske inte om vi tittar på en 2-3-årsperiod. Och det tror jag är en anledning till att, kanske, men det är dock, jag skulle säga att det finns skäl att titta på längre tidsperioder än så. På för samma sätt. Slumpen, ja, exakt, exakt. Det är inte så intressant att jämföra med 2017, 2018, 2016 kanske. Däremot om vi jämför med 1980, 2000 och 2018, kraftig ökning skulle jag säga. Jonas, du har varit journalist ganska länge, vad säger du? Jättesvårt. Jag har faktiskt inte räknat på det, så det är lätt att trampa i klaveret här om det är någon som har gjort det. Min känsla är ju över de 25 år som jag har jobbat att kriminaljournalistik alltid har varit en liksom av grundpelarna i den lokala journalistiken. Jag upplever inte, men nu sitter jag mitt i det, min upplevelse är inte att det har varit en liksom kraftig ökning de senaste åren, men om någon skulle liksom lägga de siffrorna framför näsan på mig så hade jag fått ge mig. Så att jag vill inte liksom sätta ner foten och säga att jag vet exakt hur det är. Jag kan berätta att medan jag lyssnar så läser jag här: jag är rädd varje kväll, jag har bekants barnbarn som blivit misshandlad på knutpunkten. Det är ju en sorglig bild vi tar del av här. Hur kan Helsingborgs historia som småborgerlig, ganska lågutbildad tjänstemannastad inverka på undersökningar om trygghet? Jag tycker det var en intrikat fråga. Vill du att jag tar det på nytt, för det var många detaljer i den? Småborgerlig, lågutbildad, vad var det? Tjänstemannastad. Jag tänker, och jag skickar in min egen fråga där också. Hanna, jag funderar alltid då jag får en samhällsvetenskaplig undersökning framför mig, så tänker jag lite krasst, som man frågar får man svar. Jag såg du hade ett engelskt uttryck där i slutet av din föreläsning. Alltså, vad är det som påverkar egentligen? Är det lågutbildad tjänstemannastad, småborgerlig? Är det så? Nej, för om det vore så, alltså om det vore så att det var småborgerlig, lågutbildad tjänstemannastad, ja, då hade den här utvecklingen varit unik för Helsingborg. Så ser det dock inte ut, utan vi har ju en kraftig framväxt trygghetsforskning i hela landet. Alltså det finns några enstaka kommuner i Norrland som inte gör några sådana mätningar. Annars gör varje kommun många sådana här mätningar nu för tiden. Och det här är någonting som inte existerade på 80-talet och växte fram under 90-tal och 00-tal. Så det här är alltså en ny forskningsdiskurs som idag har växt sig väldigt kraftigt i Sverige. Jag tänker ändå att frågeställningen kanske egentligen handlar om, svarar man annorlunda om man är den här som det beskrivs, småborgerlig, lågutbildad? Alltså man kan säga så här, jag vill peka på det jag pekade på i min initiala presentation, att en segregerad stad är ingen bra grogrund för trygghet. Så är det liksom. Alltså vi behöver ha en blandad stad med väl fungerande sociala institutioner. Och det innebär alltså vård, skola, socialtjänst, polis,
Alltså alla de här sociala institutionerna bör vara välfinansierade, fungera och vara beredda att se samhället ur ett helhetsperspektiv. Alltså så löser vi sociala problem som brottslighet är. Och segregation utöver det här, ja. Det du säger det är samhällsfunktioner, alltså men det är att träffa människor som är olika än själv. Och jag tänker att segregation, det är ett sånt uttryck som är lite olyckligt idag, för att det har blivit kodat till att handla om så här svenskar och invandrare, och det tycker jag inte alls att det nödvändigtvis behöver göra, utan vi kan lika gärna prata om segregation mellan olika ekonomiska grupper. Alltså att om vi har ett samhälle när man har liksom ett område där det bor rika personer, ett område där det bor fattiga personer, en skola där det går fattiga personer, en skola där det går rika personer, det är inte bra för som sammanhållningen och tryggheten i samhället. Ja. Får jag svara på en fråga här, för jag är så glad att det finns en fråga som jag tror jag tänkte jag svara på, en som du ställde men som inte har fått svar. Absolut, men nu undrar en i publiken, Jonas. Publiken ja, men det var ju från publiken. Ja. Ja. Varför har HD sitt kontor i City? Fanns alternativet på Söder när de flyttade? Du kan egentligen svara på den. Det fanns det. Men precis, alltså ett annat alternativ var på Knutpunkten. Det var mer praktiska orsaker och kontraktskrivande och annat som det var och liksom vilka lokaler vi hittade. Vi precis. Tittade på Söder. Ja. Minns inte riktigt vad lokalen var. Och så var det en på tog Knutpunkten. Den som var närmast Peter. Mm. Så vi kunde spana in i rådhus. Det var en annan fråga där som handlade om någon som vars släkting hade blivit misshandlad. Barn misshandlat på Knutpunkten. Första artikeln jag skrev, det var på 90-talet när jag jobbade i Kalmar. Den handlade om vem som drabbades av olika brott. Och det var ju föga överraskande då, män utomhus som drabbas av okänd förövare, ungefär så. Det är den rädslan jag själv har haft så att säga under min ungdom och min uppväxt, att jag skulle drabbas av på krogen eller när jag gick hem eller så vidare. Den var liksom någorlunda förankrad i statistik. Det som har hänt nu, tänker jag, det är att plötsligt har alla blivit experter på statistik. Man surfar in på Brå och så hittar man ett lämpligt diagram och så slänger man upp det på sociala medier och sen vet man plötsligt hur brottsutvecklingen har varit i Sverige det senaste decenniet. Jag blir dränkt i den typen av statistik när människor ska bevisa för mig hur saker och ting ligger till. Men och då lägger man ut det på sociala medier och plötsligt har man blivit en expert. Men här sitter ju en expert. Och lite grann tycker jag att vi har glömt bort att det finns faktiskt människor som ägnar sig åt det här på heltid och forskar och vet mycket mer. Det försöker vi skildra i tidningen, men vi får lite svårare att komma fram där, därför att alla har blivit hobbyexperter på brottsstatistik och vet hur det ligger till. Det är en ganska farlig utveckling. Och då tror jag att vi blir lite rädda när vi inte kan sortera i. Alltså pensionärer som är rädda för att gå på stan för att de ska bli överfallna. Det är ju liksom inte riktigt relevant. Det händer ju i väldigt, väldigt låg utsträckning. Så vi måste lyssna mer på forskare som Hanna och förstå vad de säger och inte försöka tolka alla svåra värden själva. Och det är därför ni är här ikväll och vi är här ikväll. Det är ju just för att lyssna på Hanna. No pressure liksom. No pressure. Men du läser allt. Men vad jättekul att du tar upp det här, för att jag tänker på en av Sveriges mest framstående kriminologer, Henrik Tam, som är professor emeritus vid kriminologiska institutionen vid Stockholms universitet. Han har just gett upp en jätteintressant bok som jag kan rekommendera till alla. Svensk kriminalpolitik från 1965 fram till idag heter den. Och där tar han upp som en av de stora utvecklingstrenderna under den här tiden är att kriminalpolitiken är politiserad på ett sätt idag. Som det alltså inte var under liksom 60-talet eller så. Alltså att på den tiden så lämnade man över ganska mycket liksom tyglarna till experterna. Olika expertråd som skulle sätta sig och göra olika remissförslag och hit och dit. Idag så har vi en situation där det handlar om ett tyckande. Alltså det har blivit mycket mer av en politiserad fråga som man driver i en politisk debatt, använder som ett slag till debatten, använder liksom för att influera sin väljarkår på olika sätt. Och det delvis kan man ju fundera på varför det har blivit så. Men också såklart får vi en bättre kriminalpolitik på det sättet. Självklart, jag sitter ju inte i en neutral position här som forskare, så tycker jag ju att man gärna får lämna utrymme för experter i den här frågan.
Men jag vill jättegärna höra vad ni tänker om det här, liksom, den här utvecklingen som... Peter? Nej, jag bara känner att det, även historiskt under den tiden som du beskriver, så har väl delvis kriminologin också varit präglad av ideologiska strömningar. Alltså, det jag lärde mig av min professor i Lund, Lennart Lundqvist på statsvetenskapliga institutionen. Han sa att det finns ju ingen sanning som är oberoende av dess metodologiska bakgrund. Absolut, så att, verkligen. Att, det håller jag helt med om. Det var lite farligt att liksom representera sanningen så. Men det är klart att det finns så rättspolitik i grunden, och lag och rätt är ju i grunden också politiskt. Det är liksom, vad tycker vi är rätt och fel, och hur ser vi på, liksom, på straff för att vi är ett brott eller inte. Och så det finns ju den dimensionen i det också. Och jag tror det är helt uppenbart, tror jag, att i det korta perspektivet så behöver man en del av de här lite mer skarpa åtgärderna som handlar om fler poliser, tuffare straff, mer kameraövervakning på brottsutsatta platser och trygghetsvärdar och annat sådant. Men på lite längre sikt så krävs det mycket av, det krävs jobb, det krävs med förebyggande insatser, det krävs bättre satsningar på utbildning, socialtjänst, fritidsverksamhet och så vidare. Men det är klart att det också finns något djupt politiskt i det där som man ibland har haft olika uppfattningar om också på den politiska arenan. Jag menar, det finns ju en tydlig skiljelinje här mellan höger och vänster till exempel, som ju har återspeglat, som jag ser det, även i kriminalpolitiken historiskt. Jag kan säga till den i publiken som är förbannad över att vi pratar som försynta svenskar att det är ingen som förnekar att det sker enormt stora brott dagligen. Det var bara det att samtalet skulle inte handla om att berätta om de stora brotten, utan det är därför vi inte tar upp det. Och Jonas, en direkt fråga. Jag tror att den är delvis besvarad, men säg ändå. Hur påverkar media den bild som framställs kring Söder? Och jag tror att någon annan också kan hoppa på här. Jag flyttade till stan för att plugga för 3 år sedan. Ingen sa till mig att Söder var otryggt. Däremot kan man se en tydlig skillnad i arkitektur och grupperingar som hänger här. Är det en bild panelen delar? Jag tänker att det är vår sista fråga kring Söder. Då skulle jag vilja säga så här, att jag har alltid gillat Söder hela det decenniet dryga som jag har bott här. Jag tycker också att Söder har genomgått en positiv utveckling. Jag tycker att staden har genomfört insatser som har gjort att, ja, men vi ser nu ombyggnaden av Söderpunkten till exempel. Det finns liksom en annan publik som hittat i Söder i och med SAS Radisson och vad heter nu restaurangen där? Nellis. Det området. Och det finns ett helt annat som jag tycker jättemycket om med Söder. Alltså Fyrtorpsgatan och den typen av butiker och matställen som finns här nere. Alltså den blandningen är ju väldigt tilltalande, tycker jag. Så att jag tror att det finns stora möjligheter att Söder blir av med sitt stigma, även om inte all brottslighet kommer att försvinna. Peter, jag har bott på Söder i 25 år och jag anser att Helsingborgs stad måste be om professionell och internationell hjälp. Många städer har löst detta, till exempel Berlin och Rotterdam. Det gick på 30 år. Jag har själv bott på Söder och alltid också gillat Söder, och jag håller med Jonas där om att den utveckling som vi ser nu och sett de senaste åren med både de 300 nya studentbostäderna som är byggda här, precis här nere och en bit ner, de 327 lägenheter som byggs där nere på den gamla bryggeritomten, de 80 lägenheter som byggs vid Söderpunkten, Söderpunktens omdaning, det nya hotellet. Det för ju in både fler människor här, fler arbetsplatser i området, mer rörelse. Och jag gillar att det blir lite av studenternas stadsdel också. Det här huset inte minst gör ju att det blir fler studenter som rör sig här. Bara i ett stenkast runt har vi ungefär 600 studentbostäder. Så att jag tror ju på det att de goda krafterna, in med mer med människor som vill bo här, röra sig här på dygnets alla tider. De insatser vi gjort i Fyrtorpsparken här ute tycker jag också har varit bra. Och det finns mycket mer kvar att göra såklart. Exempelvis städar vi mycket mer här än vad vi gör i andra stadsdelar, för det finns en liksom ökad nedskräpning här. Vi vet ju att när det blir skräpigt och stökigt så leder det till mer brottslighet. Men vi uppmanar också alla er som eventuellt bor här att använda appen Ett bättre Helsingborg och anmäla saker. Jag menar, lite så här broken window. Ja, exakt. Så fort man ser klotter så ta ett foto på den appen, skicka in det, så tar vi bort klottret inom 24 timmar. Här är ett jättegott samarbete. Jag vet inte om ni känner till här, om man går ner från den här vägen så är det en undergång som går till campus som var fruktansvärt mörk och trist.
om ni går ner och tittar på den nu, ett samarbete som vi gjort tillsammans med de som bor här, så har belyst hela naturen och målat den på ett helt fantastiskt härligt sätt. Så har ni inte gått förbi där på länge, så går ner och titta. Den typen av insatser. Tack. Då tror jag att vi också har svarat på frågan. Hur påverkar man ryktet en stadsdel får? Hur kan man ändra ett negativt rykte genom att ändra verkligheten? Förstod jag er båda rätt här? Ja, kriminella och Malmö tror jag att vi lämnar där hen just nu. Det är nämligen så att vår tid är strax slut och ni har frågat så himla mycket bra saker, så ge mig 10 sekunder så jag inte missar något. Absolut. Det här är en fråga som kommer lite tillbaka till det som jag frågade dig, Hanna, och inte riktigt pressade dig på ett svar på. Men här är frågan. Om media fokuserar mycket på att fråga människor hur orolig är du, så får man en viss typ av svar. Och det var egentligen min fråga också, det här. Är det alltså så att som man frågar får man svar, att forskarens förväntningar påverkar rätt mycket hur det blir? Ja, så kan man säga. Om du vill pressa mig den här frågan. Definitivt. Alltså, det är ett faktum i den här forskningsdiskursen att beroende på hur man ställer frågan och beroende på exakt vad man frågar om, så får man väldigt skilda resultat. Det finns exempelvis forskning som tyder på att den här skillnaden mellan kvinnor och män som vi har diskuterat här ikväll är väldigt mycket större när vi använder den här frågan som jag visade tidigare. Alltså, är du rädd att gå runt ut i ditt bostadsområde? Frågar man på det sättet, som då har kritiserats för att vara inte giltigt på olika sätt, så får man alltså en större skillnad mellan kvinnor och män än om man frågar om direkt om olika brottstyper. Alltså man frågar, är du orolig för att bli misshandlad? Är du orolig för att bli rånad? Och så vidare. Då får man mycket mindre skillnad mellan kvinnor och män. Och det här är bara ett exempel på att när man studerar den här forskningen så lär man sig ganska snart att man kan inte ta de här siffrorna 18% är otrygga. Ja, nu har jag ställt den här typen av frågor. Den här typen av frågor ger en liksom, ungefär så här många procent svar att man är otrygg. Hade du valt den här frågan istället så hade du säkert fått en skillnad på ungefär 5% mindre otrygga. Betyder det att vi har 5% mindre otrygghet? Nej, naturligtvis inte. Utan att det är exakt som du säger, Heidi, att beroende på hur man formulerar de här forskningsfrågorna, beroende på hur man mäter och även vilket bortfall man har i sitt urval, så får man väldigt olika siffror. Därför tycker jag att alla typer av uppgifter i stil med 3 av 10 kvinnor är rädda för att gå ut och så vidare, ska man ta med en stor nypa salt. Tack. Och tack för en massa helt fantastiska frågor. Jag kan berätta att vår tid är strax ute och tar den sista frågan. Den går till dig, Jonas. Hur samarbetar media med polisen och staden för att bota den upplevda otryggheten och den kriminalitet i staden? Hur samarbetar media? Jag tror inte att det är någon bra idé att vi har den typen av samarbete med vare sig staden eller polisen. Vi har en annan roll som granskare och rapportörer. Och du ville... Nej, jag tänkte bara säga att vi samarbetar däremot från staden väldigt nära med polisen för att verkligen se till att hjälpa sig åt att göra Helsingborg tryggare och motverka brottslighet. Hörrni, när man mäter, det finns något som heter World Values Survey. Man mäter värderingar hos människor runt om i världen. När det gäller tillit så är Sverige etta. Här. Ingenstans litar man på varandra så mycket som i Sverige. För mig låter det som ett bra koncept att bygga en bra miljö. Så det slänger jag in som mitt tips här. Men om vi ska göra Helsingborg jättemycket tryggare, alltså upplevd trygghet, vad är ert liksom, vilken ingrediens bär vi med? Hanna? Ja, jag tror att en upplevd känsla av trygghet stärker man genom sådana saker som att, vet du vad dina grannar heter? Alltså, känner du personer i ditt bostadsområde vid namn? Finns det sociala aktiviteter där du kan lära känna de här personerna? Har du liksom en uppfattning om vilka som rör sig i ditt bostadsområde? Känner du ett socialt sammanhang där du bor? Och det här tror jag handlar jättemycket om att hitta sociala
mötesplatser för individer i sina områden. Alltså att jag tror man känner sig trygg när man känner att man hör till ett område, när man känner personer som är där och man känner sig hemma där. Och där tror jag att staden kan göra jättemycket för att skapa de här möjligheterna till att ha sociala kontakter i sitt närområde. Och det tror jag är en väldigt bra grund för att bygga ett mer tryggt. Men tolkar jag det rätt? Man måste göra någonting själv också. Det räcker inte att få den där lokalen, man måste också gå dit. Definitivt. En del av det är definitivt att så här, sträcka fram handen och hälsa på sin granne. Komma på den här fikan som annars bostadsområdet och så. Definitivt är det så. Det är inte bara så att staden kan servera någonting. Utan självklart så krävs det liksom att medborgarna är med på tåget. Men sen tror jag också att det finns något allmänt behov av att det är många som skulle vilja känna en större social sammanhörighet i sitt bostadsområde eller där man vistas. Peter, din bästa ingrediens för ett tryggare Helsingborg? Jag tror Hanna är på något viktigt, men jag skulle vilja tillägga att det viktigaste ingrediensen tror jag är att vi alla har ett ansvar. Polisen kan inte lösa det själva, staden kan inte lösa det själva, media kan inte lösa det själva, utan alla har vi ett ansvar för att skapa en trygg stad. Och då får man fundera på lite grann hur man agerar själv, vad man själv gör, vad man själv avstår från att göra, vad man själv köper. Om någonting är alldeles för billigt så är det förmodligen inte heller lagligt till exempel, men också hur man uppfostrar sina barn. Skapa en kultur där man faktiskt säger hej till människor man möter i bostadsområdet till exempel. Det tycker jag är trevligt, att skapa sammanhållning och trygghet. Så att oerhört mycket vad vi själva gör, men också civilkurage, att våga säga ifrån när någon far illa eller någon råkar illa ut. Den typen, och det kan vara små saker, men att ändå våga stå upp och tillsammans blir vi starka. Om vi alla gör så kommer vi kunna trycka bort otryggheten. Jonas? Informera dig. Gärna via hd.se, men informera dig från trovärdiga källor och agera själv. Låt dig inte bara liksom bli översköljd, utan delta i debatten så att du förstår mer om samhället runt omkring dig. Och sen får jag ju ansluta mig till det ni har sagt. Det var ju skönt att kunna göra det. Mina vänner, Hanna Salin Lilja, Peter Danielsson, Jonas Kanje. Stort tack till er. Tack, tack. Tack. Ja, stort tack. Mycket intressant. Jättebra.